Would you? Ska du inte köra? Du drar igång skiden. Va? Du drar igång skiden. Varför? Jo, gör det bra. Ska jag dra ditt intro? Mm. Tjena allihop och välkomna. Nej, vänta. En gång till. Nej, jag kan inte din dialekt. Tjena och väl. Nej, jag kan inte. Det låter för likt min egen, så det går inte. Det behöver inte vara, det behöver inte låta som mig. Låta som mig. Du är dum i skallen. Stämmer. Du gör det igen. Stämmer, stämmer. Hoppas. Eller så har vi inget intro, bara börja på dyren. Kolla nu. Varför kör du annars bara? Tack och rätt nu, pussy. Du blev mer rädd än jag blev. Kör bara nu för fan. Tjena, idag ska vi gissa åldern. Stämmer inte det? Jo, jag hoppas du är bra på det. Ja, vi får se. Ni kanske har sett El Chili och Mattes. Men det är många som har gjort det. Guess the age. Så det är det vi tänker göra. Hallå, kan ni hålla flabben? Alltså det är svårt att träffa tjejer eller se tjejer ute på stan. För numera så vet man inte hur gamla de är. Så det är livsfarligt. De kan gärna vara 12 som att vara 22. Stämmer bra. Så som sagt, livsfarligt, så vi ska ta gissåldern. Ja, så då. Första. Första? Jag tror 14, 13, 14. Hon kan inte vara över 15. Jag skulle nästan kunna säga 12 på den. Hon ser liten ut. Jag säger 13, 14. Alltså, jag tror med att det lutar åt det, men eftersom just hon är med på denna bilden så skulle hon lika gärna kunna vara 9 år gammal. Nej, för fan. Inte 9. Tänk hur chockad du skulle bli nu om det hade varit 9. Nej. Vadå 9? 9 år? Du såg ju hon i förra videon, ja, hon som var 8. Fake. Ja, det tror jag inte. Tror jag inte. Okay, vad säger du? Jag säger 14. Jag säger 9, bara. Vi testar. 9. Ja. Ja, alla kommer tänka att du är ut. Jag vet, jag vet. Kör då. Ja, ja, ser du. 1-0, 14. Ja. Enkelt. Vadå 9? Ja, men vad fan. Man vet inte liksom. Man vet. Jag kan ju inte säga samma heller. Nej, det kan. Så då kunde jag. Okej, du börjar säga på denna då. Okej, hon sa ut att vara. Alltså grejen är, nu kan detta vara en mindfuck här. För det kan antingen vara att hon ser ung ut, men hon skulle kunna vara gammal fast se ung ut. Så det kan ju vara liksom en mindfuck. Man tror att hon ska vara yngre, men jag tror att hon är rätt så gammal. Men hon ser ung ut. Ja, säg då. 34. Jag säger 24. Okej. Testa. Hon är inte över 30. Jag sa 34. Jag sa 24. Va? Det är det jag menar. Den är fuckad. 15. 15 bast. Alltså hade hon gått på krogen och hon fan kunde lura vem som helst. Du trodde hon var 34. Ja, men vad fan, man vet ju inte. 15. Förlåt, jag tog fel, men bara så här 20 år. 19 år. Ah, ja. Nu börjar det igen. Nu börjar det igen. Det är jag som börjar säga. Varför då? Det är du började senast. Jag tror 17. Jag tror 17. 12. Kör då. Ja. Ja, men vad i helvete? Har du spelat den spelet innan? Nej, men man ser ju på dem. Ja, men. Ja. 2. Du vet vem det är, va? Ingen aning vem det är. Är det så? Jag vet. Kör då, säg då. Vet du vem det är? Jag vet vem det är. Jag vet hur gammal hon är. Jo. Vadå du vet hur gammal hon är? Det är klart du vet vem det där är. Vet du inte vem det där är? Nej. Säg åldern vad du tror. Kan du ge mig en ledtråd vem det är? Nah, det står ju här. Jaha, det är hon. Ja, vet du hur gammal hon är? Ja, hon är inte gammal. Gissa då. Hon vill ju ha ett barn och sånt, vad det var. Då vet du mer än vad jag vet. Gissa nu. 11. 14. Tyvärr. 13. Hon är 14 nu, men skitsamma. 13. Men vad fan, du visste ju. Men skitsamma. Det är jag som börjar säga på den här. Okej. Okay. Ja, hon är inte gammal. Nej, det tror inte jag är hon. 13. Hon är 13. Ser du inte? 12. 15. Ja, men nu. Det är nära. Nej, nära skjuter ingen hör. Ja. Okej. Okay. Här har vi en ful Kylie Jenner. Det är du som börjar säga. Okej, she has to be 20. Ja, då är hon 10. 10? Ja. 19, bara för det står 20. 17. Ja, men vad fan. Jag är helt ute och cyklar. Nu måste jag fan steppa upp detta. Jag tror jag vet om det där är. 13. 16. 14. Mm. Nästan. Ja, men det var inte rätt. Nej. Nu ska jag gissa hur gammal hunden är du själva. 4. Nej, för fan. 2, 3, 3. 5.
Okej. Okay. Hon är inte gammal. Detta är en mindfuck. Jag känner det på mig. 11. 14. Fast det är för sig, hon har ju bröst. Hon kan vara 8 med. Ja. 3-0. Jag har gissat rätt på 3 stycken av 9. Hon är fan 12. Jag skulle också typa 12, men då säger jag 13. Ja. 21! Alltså det är sånt där, vad i helvete? Okej, 9. 19. Titta nu när hon är 18. 14. Mm. Okej, då var båda, vi var halvvägs båda. 12. 15. Ja då, där har vi den. Fan vad gud! Alltså hon ser ju bra ut. 16. 21. Hon ser ut som att hon är 21. Ja, det är klart hon gör, men... Ja, men... Ja, det är inte så jag tänker alltid, för jag tänker bara att det är mindfuckade bilder. 18. Okej. Okay. Jag sa det. Hon är 23. Detta är en mindfuck. Hon är över 30 säkert. 17. Nej, för fan. Hon är över 20. Oj. Hur är det möjligt? Ja, det är det inte. Den är svår. Du börjar. Alltså hon ser ju bra ut, men hon är inte gammal. 13. 14. 17. Ja, okej. Så nu tar vi den. Oh, Selena Gomez. Nej, inte riktigt. Fast hon är så ung dock. Ja. 12. Fan, det skulle jag sagt. Ja. 11. Nej. 14. Vi fan... Ja, hur många har vi tagit? 16 och det står 3-1. Okej, vi kör den som är närmast. Okej. Okay. Den som är närmast får poäng nu. 16. 15. Ah, är jag närmast. Fan. 4-1. Och jag tror hon är gammal. Hon är 22. 19. Ja. 15. Närmast. Vad står det? 4-2. 4-2. Och hon kan inte vara gammal. 8. 7. 15. Du börjar säga. Vadå 7? Men det var väl själva fan. Håll käften på dig, tack. Din jävla f***. Ska vi säga samtidigt en gång? Okej. Okay. 2, 3, 15. 17. Okej, okay, jag sa 15. Han sa 17. Okej, okay. Jag var inte långt ifrån, men fortfarande inte rätt. Men jag får ett poäng. 4, 3. 18. 16. Håll flabben! Ja, visst, 15. Det är 15 eller 14. Vad står den här? 4. 4. 13. 15. 15. Ja. Då får ingen poäng. Ingen får poäng. Aj. Denna är farlig. 10 sa jag. Jag säger 11 då. Hon är över 10. 16. Ja, men fan. Så poäng. 5-4. Så de ser ju inte gamla ut. Du bara. 14. 13. 15 kommer det stå nu. Jag tror 14, men den kommer 6 stå 15. 13! Ja då! Där satt den. Okej, den är då. Hon är 15. Hon är 15. Hon är 16 år gammal. Flip this card. Ja. Har vi den? Du börjar. Ingen aning. Hon är 12. 14. Ja. 15. Hon står då. 6-6 tror jag. Ja, men den är då. Nej, jag tror denna. 18. Då säger jag 19. Men hon är yngre. Säkert. 7-6. Ja. 7-6. Helvete. Aj. Det är du som börjar med. Kan ni hålla käften? Denna är ju svår som inåt. 19. 22. Det kommer vara 14 nu. 7-7. Ska vi köra en sista utslag? Ja. Denna som klirar den vinner på dieren. Ja, fan. Det här kan vara mycket och lite. Därför är det mitt emellan. 16. 14. Så är hon 15 här. Nej, hon är 14. Klirar på dieren. Och det var detta. Denna viden var sämst. Ja, det var. Men jag får fortfarande ta och tacka för att jag glod på denna skidvid. Så får ni ha det god. Glöm inte att prenumerera på oss, Iboy. Hans länk kommer vara där nere i beskrivningen på dieren. Stämmer. Ska du säga något? Nej, det ska jag inte. Så tack för att ni kollade. Sköt om er. Glöm inte att prenumerera och gilla. Ha det.